hacka lök utan att gråta. Rasmus, hur gör du? Jag gråter varje gång jag hackar lök. Jag vet ett bra knep. Håll kniven i rätt vinkel. Vilken vinkel menar du? Lite snett så här. Prova att hålla kniven mer horisontellt. Så här. Nästan. Lite mer platt mot löken. Okej. Vad händer då? Det frigörs färre ångor som irriterar ögonen. Det verkar logiskt, men det hjälper inte alltid, eller? Nej, inte ensamt. Jag har ett till knep. Berätta. Lägg löken i kallt vatten i 5 minuter innan du hackar. Kallt vatten. Varför det? Det kyler ner de oljor som gör att du gråter. Har du provat det? Ja, det fungerar nästan alltid. Prova med den här löken. Okej, jag lägger den i vatten nu. Bra! 5 minuter, sedan tar du upp den och torkar av den. Och kniven, ska den vara väldigt vass? Ja, en vass kniv är superviktig. En slö kniv krossar celler och ger mer ångor. Det visste jag inte. Jag ska slipa min kniv. Det lönar sig verkligen. Har du en brynsten? Nej, men jag kan köpa en. Eller så tar du med kniven till en järnhandel. De slipar den ofta billigt. Bra idé. Okej, 5 minuter har gått. Nu provar jag. Kom ihåg, rätt vinkel och stadigt grepp. Jag skär nu. Oj då, det går faktiskt bättre. Ser du? Inga tårar den här gången. Nästan inga. Lite sticker det fortfarande. Det är normalt. Ingen metod är helt perfekt. Men det är mycket bättre. Tack, Rasmus. Ingen orsak. Snart hackar du lök som ett proffs. Haha, det hoppas jag. Nu ska jag göra en soppa. Låter gott. Vilken sorts soppa? Lök- och potatissoppa. Helt passande med all den här löken. Perfekt val. 3 saker från den här konversationen värda att minnas. Vass kniv. En vass kniv frigör färre ångor och ger renare snitt. Kallt vatten. Att lägga löken i kallt vatten minskar irritationen i ögonen. Vinkel. Håll kniven i rätt vinkel, lite horisontellt för bästa resultat. Följa ett pastarecept steg för steg. Tove, jag har köpt alla ingredienser. Hur börjar jag? Bra. Börja med att koka upp vatten i en stor kastrull. Hur mycket vatten? Ungefär 2 liter för 4 portioner pasta. Okej, ska jag salta vattnet? Ja, men inte förrän det kokar. En rejäl nypa salt. En rejäl nypa. Det är ungefär en tesked. Mer än så. En matsked i alla fall. Pastavattnet ska smaka som havet. Verkligen. Det låter som mycket. Det är faktiskt viktigt. Saltet smaksätter pastan inifrån. Okej, jag litar på dig. Och såsen, när börjar jag den? Starta såsen när vattnet börjar koka. Inte innan. Varför det? Då hinner du inte stressa. Du håller koll på båda samtidigt. Logiskt.
Ska jag steka löken på hög eller medelvärme? Medelvärme. Löken ska bli mjuk och gyllene. Inte bränd. Hur lång tid tar det? Cirka 5-7 minuter. Rör om då och då. Vattnet kokar nu. Ska jag lägga i pastan? Ja, lägg i allt på en gång och rör om direkt. Hur länge kokar den? Kolla på förpackningen. Vanligtvis 8-10 minuter. Det står 9 minuter. Ska pastan vara al dente? Ja, lite fast i mitten. Smaka av efter 8 minuter. Okej. Och såsen ser bra ut nu. Perfekt. Tillsätt tomatsåsen och låt det puttra på låg värme. Ska jag hälla lite pastavatten i såsen? Ja, en skopa eller 2. Det binder ihop såsen fint. Okej, det gör jag. Pastan är klar nu. Häll av vattnet och blanda ihop pastan med såsen direkt i kastrullen. Ska jag skölja pastan? Nej, aldrig. Då försvinner stärkelsen som gör att såsen fastnar. Åh, det visste jag inte. Nu blandar jag ihop alltihop. Bra gjort, Rasmus! Hur ser det ut? Det ser jättegott ut faktiskt. Tack för din hjälp. Varsågod! Smaklig måltid! 4 uttryck som är bra att komma ihåg från det här samtalet. Tove. Al dente. Pasta som är lite fast i mitten, inte överkokt. Puttra. När en sås kokar på låg värme, sakta och lugnt. Skopa. Ett mått. Ungefär en slev. Pastavatten som tillsätts i såsen. Hälla av. Att tömma kokvattnet från pastan genom ett duschklag. Lära sig använda ugnen. Tove, jag förstår inte riktigt hur ugnen fungerar. Kan du förklara? Självklart, det är inte så svårt. Vilken funktion ska du använda? Jag ska baka en kaka på söndag. Vilken inställning är bäst? För en kaka använd vanlig över- och undervärme. Det är den här symbolen. De 2 strecken upp och nere. Precis. Varmluft fungerar också, men vanlig värme är säkrare för bakning. Vilken temperatur ska jag ställa in? Receptet avgör, men för de flesta kakor är 175 grader lagom. Och om jag använder varmluft? Då sänker du temperaturen med 20 grader. Säg 155 istället. Okej, det är viktigt att veta. Var ska jag ställa formen i ugnen? Mitt i ugnen, på mittersta stickan. Inte längst ner. Nej, längst ner får du för mycket värme underifrån. Kakan bränns i botten. Och längst upp? Då bränns toppen. Mitten ger jämnast värme. Vad är grillfunktionen till? Grillen värmer bara uppifrån. Bra för att ge färg på ostar eller gratänger. Inte för kakor alltså. Nej, aldrig för kakor. Då bränner du ytan och insidan är rå. Bra att veta. Ska jag förvärma ugnen? Ja, alltid. 10-15 minuter innan du lägger in kakan. Och hur vet jag att kakan är klar?
Stick in en sticka i mitten. Om den kommer ut torr är kakan klar. En tandpetare funkar. Perfekt! Det är precis vad bakare använder. Ska man öppna ugnen under gräddningen? Helst inte de första 20 minuterna. Kakan kan sjunka ihop. Det har hänt mig förut. Nu förstår jag varför. Just det. Tålamod är nyckeln när man bakar. Tack Tove. Nu känner jag mig mycket tryggare. Lycka till på söndag. Kakan kommer att bli jättegod. 5 saker från det här samtalet som är bra att minnas. Förvärma. Att sätta på ugnen i förväg så att den har rätt temperatur när du lägger in maten. Över- och undervärme. Standardinställning för bakning med värme från både topp och botten. Varmluft. Fläktassisterad värme. Sänk temperaturen med 20 grader jämfört med vanlig ugn. Grillfunktion. Värme bara uppifrån. Bra för att ge färg på maträtter. Sticka. Ett redskap, till exempel en tandpetare, som används för att kontrollera om en kaka är klar. Smaka av en soppa och ge feedback. Rasmus, jag har gjort en soppa till lunchen. Kan du smaka och säga vad du tycker? Ja, med nöje. Det luktar gott. Varsågod, var försiktig, den är varm. Den är god. Men Men vad saknas? lite mer salt, tror jag. Den är lite flat i smaken. Verkligen, jag tyckte den var okej. Smaka igen och jämför. Jag tror salt gör skillnad. Du har kanske rätt, den är lite mild. Och jag skulle prova med en nypa spiskummin. Spiskummin? Ovanligt i soppa. Prova! Det lyfter smaken utan att ta över. Okej, jag tillsätter lite och rör om. Smaka igen nu. Åh ja, det är mycket bättre nu. Spiskumminen gör en stor skillnad. Ja, faktiskt. Jag märker det nu. Och konsistensen? Är den lagom tjock? Jag tycker det. Vad tror du? Den är bra. Inte för tunn och inte för tjock. Bra. Vad säger du om grönsakerna? Är de tillräckligt kokta? Morötterna är lite hårda fortfarande. Koka 5 minuter till. 5 minuter. Okej, jag sätter på värmen igen. Potatisar verkar klara dock. Ja, de är mjuka. Det är morötterna som behöver mer tid. Och kanske en skvätt citronsaft precis innan servering. Verkligen. Citron är en grönsakssoppa. Bara lite. Det ger en frisk ton och lyfter alla smaker. Jag provar. 5 minuter har gått. Morötterna är klara nu. Lägg i citronsaften och servera. Klart. Nu smakar du en sista gång. Det är perfekt nu. Du borde vara nöjd. Det är jag. Tack för dina råd, Rasmus. Jag lärde mig mycket. Glad att hjälpa. Nu äter vi. 4 ord från den här konversationen som är bra att kunna. Smaka av. Att prova maten under tillagningen och justera kryddningen. Spiskummin.
En krydda med lite rökig och varm smak, vanlig i många kök. Konsistens. Hur tjock eller tunn en soppa eller sås är. Skvätt. En liten mängd vätska, till exempel en skvätt citronsaft. Välja rätt stekpanna i en butik. Ursäkta, kan du hjälpa mig? Jag vet inte vilken stekpanna jag ska välja. Självklart. Vad ska du laga? Det avgör en del. Mest vardagsmat hemma. Ägg, grönsaker, kyckling. Då är de här två de bästa alternativen. Den ena är i gjutjärn och den andra i aluminium med non-stick-beläggning. Vad är skillnaden? Gjutjärn håller värme länge och jämnt, perfekt för stekning på hög värme. Och aluminiumversionen? Den är lättare och maten fastnar inte, enklare att städa. Vilken rekommenderar du för ägg och grönsaker? Non-stick-pannan. Ägg fastnar annars lätt och non-stick gör det enkelt. Och prisskillnaden? Gjutjärnspannan kostar 35 euro mer, men den håller i 10-tals år. Oh! Det är en investering. Non-stickpannan då? Den håller 5-7 år om man sköter om den rätt. Hur sköter man om den? Tvätta för hand, inga metallredskap och inte för hög värme. Kan man inte lägga non-stick i diskmaskinen? Helst inte, beläggningen kan skadas. Det är bra att veta. Vilken storlek passar bäst? För 1 eller 2 personer 24 cm, för en familj 28. Jag är ensam, så 24 räcker. Absolut. Och den här non-stick-modellen har ett induktionskompatibelt botten. Jag har induktionshäll, det är bra. Perfekt match då. Den passar till din spis. Jag tar den. Tack för din hjälp. Varsågod, du kommer vara nöjd med den. Hoppas det. Jag ska börja öva på äggröra imorgon. Haha, lycka till. Med den pannan blir enkelt. 3 uttryck från det här samtalet som är bra att komma ihåg. Non-stick-beläggning. Ett ytskikt som förhindrar att maten fastnar i pannan. Gjutjärn. Ett tungt och hållbart material som håller värme länge. Induktionskompatibel. Kompatibel med induktionshäll, en modern typ av spis. Mise en place i ett kockkurs. Rasmus, vad ska vi göra härnäst? Innan vi sätter på värmen ska vi förbereda alla ingredienser. Det kallas mise en place. Mise en place, vad betyder det? Det är franska och betyder ungefär allt på sin plats. Det är en grundregel i professionellt kök. Så jag ska skala och skära allt innan jag börjar steka? Precis. Skala, skär, mät upp. Allt klart innan gasen tänds. Varför är det så viktigt? Tänk dig att du stekar lök och plötsligt behöver skala vitlök. Löken bränns. Det har hänt mig hemma faktiskt. Det händer alla. Mise en place löser det problemet. Så jag ska ha alla ingredienser i skålar framför mig? Ja, precis som du ser i matlagningsprogram. Det är inte bara för show. Häftigt! Hur börjar jag? Läs igenom hela receptet först. Förstå varje steg innan du tar fram en kniv. Okej, receptet säger lök, vitlök, paprika och tomat.
Bra! Skälj upp alltihop och lägg i separata skålar. Ska mängderna vara exakta? Ja, mätt upp nu. Det sparar tid när du väl lagar maten. Jag ser att det också behövs kryddor. Tar jag fram dem nu? Absolut. Salt, peppar, oregano. Lägg allt synligt framför dig. Det tar lite tid att förbereda. Det verkar så, men du sparar dubbelt så mycket tid under matlagningen. Och maten blir bättre. Ja, för du stressar inte. Du fokuserar på värme och timing istället. Jag förstår nu. Det är faktiskt en ganska smart princip. Det är grundbulten i allt professionellt kök. Nu är du redo. Allt är klart. Kan vi sätta på värmen nu? Perfekt! Välkommen till den riktiga matlagningens värld. 4 saker från den här lektionen att ta med sig. Mise en place. Ett franskt uttryck som betyder att förbereda alla ingredienser innan man börjar laga. Mäta upp. Att ta rätt mängd av en ingrediens, till exempel 2 matskedar olivolja innan man börjar. Grundregel. En viktig princip som alltid gäller. Till exempel i ett kök eller en sport. Timing. Att göra rätt sak vid rätt tidpunkt. Viktigt när man lagar mat med flera delar. Tips på vad man kan göra med matrester. Tips på vad man kan göra med matrester. Rasmus, jag har kokt ris och grönsaker kvar i kylen. Vad kan jag göra av det? Bra fråga! Kokt ris och grönsaker är guld i köket. Jag vill inte kasta det, men jag orkar inte laga något komplicerat. Perfekt! Jag ger dig 2 snabba rätter du kan göra på under 15 minuter. Det låter fantastiskt. Vad är det första? Stekt ris. Hetta upp olja i en panna. Lägg i riset och grönsakerna. Tillsätt soja och ett ägg. Ett ägg? Hur lägger man det? Gör en plats i mitten av pannan. Knäck ägget dit och rör om snabbt. Det låter enkelt. Hur lång tid tar det? 5-7 minuter på medelhög värme. Rör om hela tiden. Och det andra alternativet? Risfrittata. Blanda riset med 1 eller 2 ägg, lite ost och kryddor. Och sedan? Häll blandningen i en stekpanna med lite olja och stek på låg värme. Hur länge? 4 minuter på varje sida tills det är gyllenbrunt. Och grönsakerna? Blanda in dem i smeten eller lägg dem på toppen precis innan du vänder. Det första alternativet verkar enklast. Stekt ris, det är... Bra val för en vardag. Har du soja hemma? Ja, det har jag faktiskt. Perfekt. Tillsätt lite sesamolja om du har. Det ger extra smak. Det har jag. Bra att veta att det passar. Och om du vill ha profin, lägg till räkor eller kycklingrester. Jag har inga räkor, men jag har lite kyckling faktiskt. Ännu bättre. Strimla kycklingen och lägg den i på slutet. Tack Rasmus, du har räddat min middag. Matlagning handlar mycket om att vara kreativ med det man har. 3 ord från det här samtalet som är bra att ha med sig. Matrester. Mat som är överblivna från en tidigare måltid och kan användas igen.
Frittata. En italiensk äggrätt som liknar en tjock omelett kokt på låg värme. Strimla. Att skära något, till exempel kyckling, i långa tunna bitar. Hjälp med en kaka som inte jäste. Tove, min kaka gick inte alls bra. Den jäste inte alls. Vad gjorde jag fel? Åh nej, har du receptet kvar? Ja, här är det. Okej, låt mig titta. Du tog i bakpulvret när? I slutet. Jag rörde ner det sist. Det är problemet. Bakpulvret ska in tidigt och blandas väl med mjölet. Tidigt. Men det stod inte så tydligt i receptet. Det är en vanlig förenkling i recept. Bakpulver ska siktas med mjölet. Siktas? Jag siktar inte alls. Det förklarar en del. Siktning fördelar bakpulvret jämnt och luftar mjölet. Vad hände i ugnen då? Bakpulvret hade inte aktiverat sig rätt. Kakan fick inte den lyft den behövde. Och temperaturen? Hade du en koll på den? Jag ställde in på 175 som receptet sa. Kan din ugn vara ojämn? Gamla ugnar kan ligga 10 grader under. Kanske det. Hur testar jag? Köp en ugnstermometer. De kostar 10 euro och visar verklig temperatur. Det hade jag aldrig tänkt på. Det är ett vanligt problem. Nästa gång, sätt ugnen på 185 och se om det hjälper. Okej, alltså bakpulver tidigt, sikta mjölet och lite högre temperatur. Exakt. Och en sak till. Öppnade du ugnen under gräddningen? Ja. Efter 20 minuter för att kolla. Det kan också få kakan att sjunka. Vänta tills de första 30 minuterna är klara. Åh nej, jag har gjort massa fel alltså. Det är lätt att göra. Nu vet du inför nästa gång. Jag provar igen i helgen med alla dina tips den här gången. Den kommer att bli fantastisk. Lite tålamod och rätt teknik. Tack Tove, du är min bakvismästare. Ingen mästare, men jag älskar att baka. 4 begrepp från det här samtalet som är värda att minnas. Bakpulver. Ett hävningsmedel som får kakor och bröd att jäsa i ugnen. Sikta. Att föra mjöl genom ett fint nät för att lufta det och fördela ingredienser jämnt. Ugnstermometer. Ett verktyg som mäter verklig temperatur inuti ugnen. Sjunka. När en kaka faller ihop i mitten, under eller efter gräddningen. Fylla skafferiet med basvaror. Tove, vi ska handla ihop imorgon tidigt. Vad behöver vi alltid ha hemma? Bra fråga att börja med. Jag listar de viktigaste basvarorna. Perfekt, jag skriver ner. Börja med olivolja. Den används till nästan allt. Olivolja, okej. Och för stekning? Olivolja fungerar till det mesta,
men smör är bra för bakning. Okej, olivolja och smör. Vad mer? Krossade tomater på burk. Oumbärliga för såser, soppor och pasta. Hur många burkar ska vi ha? Minst 4. De håller länge och är billiga. Bra. Och pasta? Ja. Torr pasta. Spaghetti och penne täcker de flesta rätter. Vilka kryddor? Salt och svartpeppar absolut. Plus oregano, spisskummin och paprikapulver. Det låter som mycket. Det är 5 saker. De räcker till hundratals rätter. Okej, vad säger du om ris och bönor? Absolut. Ris och konserverade linser eller kikärtor. Billiga och mättande. Kan vi ha konserver av grönsaker också? Ja, speciellt majs och kidneybönor. Mycket praktiska när kylen är tom. Och i kylen? Vad ska alltid finnas där? Ägg, mjölk och ost. Med dem kan du alltid laga något snabbt. Jag lägger till det på listan. Något annat? Lök och vitlök. De sitter alltid i skafferiet, inte kylen. Så de förvaras i rumstemperatur? Ja, svalt och mörkt är bäst. En korg fungerar fint. Vi har faktiskt en korg redan. Bra! Se. Vi är halvvägs klara redan. Det är enklare än jag trodde. Vi ses 9:00 imorgon. Perfekt. Ta med din lista och din kasse. Självklart. Tack Tove. Varsågod. Nu klarar vi oss i köket hela veckan. 5 saker från det här samtalet att ta med sig. Basvaror. Grundläggande ingredienser som alltid bör finnas hemma i skafferiet. Krossade tomater. Tomater på burk, hackade eller krossade, som används i såser och soppor. Oumbärlig. Något man absolut inte kan vara utan. Som olivolja i ett kök. Konserver. Mat i burk eller förpackning som håller länge utan kylning. Svalt och mörkt. Bra förvaringsförhållanden för lök, vitlök och rotfrukter. Planera veckans måltider med 5 ingredienser. Tove, kan du hjälpa mig? Jag vill laga enkel mat hela veckan, men vet inte hur jag ska planera. Självklart. Vilka 5 ingredienser har du redan hemma? Ris, ägg, lök, konserverade kikärtor och en burk krossade tomater. Utmärkt. Det är faktiskt en fantastisk bas. Vi planerar 5 middagar, måndag till fredag. 5 middagar är det. Imponerande om det stämmer. Absolut. Måndag. Äggröra med stekt lök och ris på sidan. Enkelt och snabbt, perfekt för en måndag. Tisdag. Kikärtor i tomatsås med kryddor. Servera med bröd eller ris. Det låter gott faktiskt. Hur länge tar det? 20 minuter max. Bara stek löken, tillsätt tomater och kikärtor. Och onsdag? Onsdag, omelett med lök och eventuella kryddor du har. Snabbt och mättande.
3 ägg räcker. 3 till 4, ja. Och servera med lite sallad om du har. Okej, torsdag. Torsdag, tomatsoppa med kikärtor. Stek löken, häll i tomater och kikärtor. Mixa lite. Mixa soppa. Jag har ingen mixer. Ingen mixer, då låter du soppan vara som den är, lite grövre. Det funkar. Fredag. Fredag, stekt ris med ägg och lök. Klassiker som alla älskar. Perfekt veckoskit. Samma ingredienser, 5 helt olika rätter. Precis, det handlar om hur du kombinerar och kryddar. Du är ett geni, Tove. Nej, det är bara enkelplaneringen. Ska jag köpa något extra för att liva upp maten? En citron och lite färsk persilja räcker långt. Billigt och gör stor skillnad. Okej, det lägger jag till. Tack så jättemycket. Varsågod. God aptit hela veckan. 4 uttryck från den här konversationen att ha kvar. Planera måltider. Att bestämma i förväg vilken mat man ska laga under veckan. Bas, en grundläggande ingrediens eller kombination man bygger en rätt på. Kombinera. Att sätta ihop ingredienser på olika sätt för att skapa nya rätter. Liva upp, att göra något mer intressant eller smakfullt, till exempel med en citron eller en ny krydda.